Norgesvennen Ola Conny valgte å trekke seg fra 71 grader nord, og du har vært hjemme hos han og snakket med han. Ja, jeg er så heldig at jeg har vært hjemme hos Ola Conny, og da kunne han faktisk bevise for meg dette, hva som var årsaken til han valgte å trekke seg, og jeg ble ganske satt ut. Hva med deg, Ola Conny? Ja, jeg måtte tyvärr meddela mina lagkamrater här att jag kommer tyvärr inte kunna fortsätta 71 grader nord på grund av en skada som jag har drabbats med sedan ridningen. Och det är så att hjärnan säger ja, men kroppen säger nej, jag orkar inte fortsätta. Och jag har haft det så trevligt med er. Ja, men den har jag haft här nu i 2 veckor när jag har gått tillbaka, så det har blivit en infektion. Men det var ju för att jag landade jag och hästen och sen tog jag emot med båda armbågarna och vred ryggen. Så jag kände att jag hade fruktansvärd värk och i ryggen. Alltså när man hade den här och gick med ryggsäcken så kände jag hur det spände i armbågarna. Men jag ville kunna ge allt. Jag hade jätteont.